Visita hari Banten, spelade lite Dota och pusha på och steker när motståndet vi leker. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och pushar på och steker när motståndet vi leker. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och pushar på och steker när motståndet vi leker. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Och pusha på och steker när motståndet vi leker. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och pushar på och steker när motståndet vi leker. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och pushar på och steker när motståndet vi leker. Vi sitter här i Banten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i Banten, vi sitter här i Banten, vi sitter här i Banten. We'll be right back.